du bara peka på ett kort, vilket som helst. Ja, ta det. Titta på, visa inte mig. Mm, nej men. Så kan du stoppa inne. Så där då. Gå ta fram. Så du har en bild av ett spelkort som du tänker på just nu. Mm. Det kortet alltså. Mm. Ja. Precis. Och det här är rött eller svart och jag tror att det är ett rött kort som du tänker på. Mm. Och det är ett hjärte. Mm. Och det har vi högt eller lågt. Jag tror det är någonstans. Det är klurigt. Och tänk på siffran eller om det är ett klättkort eller. Ja, det är inte ett klättkort, det är inte. Man måste se på siffran. Tänk på sig om och jag nästan som du vill skrika ut då. Så där. Hjärte 5. Inte. Nej. Var det inte? Vad var det? Hjärte 7. Hjärte 7. Nej, var nära. Men du kunde nog ta bort den här inspelningen tror jag. Jag vet inte Jesper, men alltså det var som att jag hade bara känt. Ser du där då? Var det kortet du tänkte på? Vad fan? Tack Jesper. Ja, vad kul att du ville ställa upp. Det var bra. Ja.